riktigt vaken. Står han lutad över sängen. Säger hej. Och så dricker vi vårt kaffe. Sedan barnen gått till skolan. Och jag månat mig. Och han tar min hand och kramar den. Skrattar när han ser hur trött jag är. Och så ler han då han kysser mig. Till avsked innan det till jobbet bär. Jag ringer till hans jobb ibland. Vet att han har bråttom. Säg, kan du slita dig från en stund och äta en bit.